Du behöver inte det. Den tar du. Jag behöver inte det, säger de. Välkomna hit till denna presskonferens. Jag har medgett att Göran får gå lite närmare, för han ska föreviga det på nätet, tror jag. Som sagt, välkomna hit. Vi har bjudit in idag den här presskonferensen som en egentligen direkt uppföljning till det här materialet som vi då presenterade för högskolan inför deras beslut om lokalisering av textilhögskolan. I detta materialet gör vi en del utfästelser från Borås stads sida. Liksom deras beslut också innebär ett antal frågor och samarbetsprojekt som högskolan önskar ha svar på. Och för att markera då att vi från Borås stads sida tror på och ser enorma möjligheter med utvecklingen av hela området kring Simons land, så tar vi nu då nästa steg i den här processen genom att vi säger att det finns skäl att kommunen tillsätter en projektledare på seniornivå som då har uppgiften naturligtvis att samordna kommunens insatser. Allting ifrån flytten av textilmuseum och medverkan till Spira och Proteko, det som vi nu ställer i utsikt i det här. Men naturligtvis också vad det gäller marketplace och den verksamheten. Men även samordning vad det gäller kontakter med byggnadsnämnd, med samhällsplaneringsavdelning, med infrastruktur, alltså hela den kommunala organisationen. Och vi har därför, för att visa att vi tror på Simons land och för att visa att vi tycker att högskolan har gått rätt väg, så väljer vi ju nu då att plocka fram en projektledare som ska vara, som sagt, i första hand kommunens företrädare, men också hoppas vi kunna vara en dörröppnare mot alla andra aktörer så att vi faktiskt får den dynamiska utveckling vi önskar på Simons land. Och som projektledare har vi då tillsatt nuvarande kommunchefen Hans Alkmark, som nu kommer att vara tjänstledig först under 3 månader, för att det är den tiden innan vi ser fram emot högskolans slutgiltiga ställningstagande. Men efter det så ser vi att om högskolan tar rätt beslut så kommer detta att förlängas in till den tid då Simons land faktiskt har blivit en etablerad samling. Så det här är ett uppdrag som handlar om att de facto skapa en ny stadsdel, att utveckla alla de möjligheter som ryms i detta. Under Hans tjänstledighet kommer då kommunchefsfunktionen att upprätthållas av vår biträdande kommunchef som blir tillförordnad, Svante Stomberg. Men nu tänkte jag lämna plats här till Hans så du får vidare utveckla det här. Ja, efter 38 år i kommunens tjänst, var 34 som chef, så känns det här naturligtvis lite extra spännande. Och att dessutom få med om att utveckla, kan man säga, en ny stadsdel och en ny möjlighet för Borås att kanske komma tillbaka som den textilstad nummer 1 i Sverige som vi definitivt var, men kanske inte fullt ut är idag. Det här ger unika möjligheter för den samverkan som kan ske mellan näringslivet, mellan högskolan och utbildning och forskning och näringslivets aktörer. Så det här, och naturligtvis kommunen då med olika institutioner och verksamheter som kan flytta in i Simons land. Så det här kommer att bli en fantastiskt spännande resa som, precis som Ulrik sa, är tidsbestämd nu fram till och med juni månads utgång, alltså till semestern, och då har ju förhoppningsvis högskolan beslutat sig definitivt för det här, och då går vi in i ett planeringsskede på ett annat sätt. Men vad som gäller nu den närmaste tiden, det är ju att försöka få ihop de här olika aktörerna och på något sätt ta fram vilket lokalprogram och hur samarbetet ska ske i stora drag. För att sedan har vi ju en planeringstid och en byggtid som varar under ett antal år. Så det är väl i stort sett, det här ska bli otroligt spännande, måste jag säga. Frågor på det? Ja. Ja. Vi återkommer allihopa, eller? Ja, det har inte så mycket mer att
Men då får ni ställa era frågor på det sätt som passar er istället. Och som sagt, när det gäller Simons land så är från och med nu Hans som är första kontaktperson när det gäller kommunens aktiviteter.